Helt vad vi som hund fast. Så ja. Kom gubben, kolla! Söt va? Jag ska göra en sminkvideo igen. Jag har gjort några stycken, men det har inte blivit ljudblad. Så, ja. Och jag får prata väldigt mycket. Då börjar vi. Jag ska göra vardaglig sak. Vad jag gör det, fast inte så jag tror inte ni fattar det så väldigt mycket. Sen så kanske en dag eller något sånt imorgon, som tror jag, ska jag göra en sota ögonen. För någon hade kommenterat där att jag skulle göra det. Så ja. Nu är jag väldigt arg. Jag köpte den för en vecka sedan och kolla. Oj. Skit. Fick den i den här datorn med. Jag är post. Så. Jag som jag vet att man inte börjar med mascara och eyeliner och sånt. Man börjar med den här. Och det ser bättre ut. Jag är inne i källaren för en minut och så med ingenting. Ja, i och med att jag inte har någon foundation. Detta är så som liksom. Man kan ta lite vad man vill. Ta det sån här. Så man har här under ögonen. Men jag har inte fått några ögon. Jag kan slösa bort det som de här själva foundation. Så. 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 Och så kan man göra så här. Jag ska bara visa. Så. Låter jag se full ut. Och så tar man en foundation. Jag vet inte om det är det. Men jag använder för den är gammal och hackig. Jag orkar inte. Jag tar så. Jag är inte så elegant som de andra. Sminkarna. Så tar jag då min bästa. Så. Växten här så. Jag vet inte vilket hals jag ska. Den. Den. Eller den. Jag tar den. Där. Jag såg det inte. Men någon lärde mig faktiskt att man skulle ta denna i brunpud och sånt och sen ta blå. Så jag börjar lite här nu. Jag ska inte sminka mig på jobbet. Så jag är inte. Men knäpp. Ser lite som ska du se det. Så. Så. Jag skulle vilja spola fram så ni slipper se allt sånt här. Bara ni ska se det en sida. Men jag vet inte vad jag gör då. Som sagt, jag har inte fått andra. Jag är inte riktigt. Nej. Det springer mig. Det är helt på det. Det är helt stört.
Och så vet jag också att det är kvar någonting. Den här. Jo, det var det kvar. Sån här. Alltså, den är väldigt mycket ljusare än den jag såg innan. Då tar jag den igen. Den är uppe. Nej. Så. Ja, och sen tar jag då sån här. Nej, jag gör inte. Jag kan ta sån här. Det som jag inte hade så fint innan. Sånt här. Och då blir det som en dörren. Den dörren. Det är bra. Men jag tar min gamla Hello Kitty för att jag vill inte öppna min nya på. Så, det är inte så mycket kvar, men den måste använda. Jag ser inte lite här. Så. Och då tar man den då. Sen så är det fan så. Jag tar den ljusa. Och sen gör man så här. Och så tar man ovanför det som blir här då. Så det är ju ingen färg i den här karan. Riktigt ser ju ut som en färgbanan. Ja. Och sen har den till ögonen. Jag har 3 stycken. Eller, den. Och en. Sen är det den i svärm. Ja. Jag tar den. Och den. Och så har jag då den halva. Jag skrattar inte. Det är inte annorlunda. Nej. Och ni vet att det inte sitter kvar. Jag ska visa. Så, nej. Det är så sånt. Det är inte bra. Därför har jag tagit det som jag brukar köpa separat. Den här liten penseln. Den är bra. Och på andra sidan. Vissa säger att de har det till eyeliner och vissa säger att de tar bort ögonsjuka. Men jag vet inte om jag använder till nagellack. Får jag inte hur. Ja. Som jag passar väldigt bra i och jag ska till vardag. Annars är det typ företag. Lilla. Och som då, jag vet inte regler, men jag börjar alltid med den här. Företag till vitt tycker. Så. Kan man inte gå men det är det som är där början. Och så är det fan riktigt dyrt. Jag hittar inte det. Där. Där.
fel. Och upp till en sån här. Den. Så tar man bara på kanten. Så. Där. Inte så. Inte där. Utan där. Sen på kanten där. Och sen så blir det. Det finns ju inte i denna. Har det varit 10 minuter utan? Okej. Ännu där. Nu måste jag hoppa på. Och till mascaran. Oj, nu glömde jag böja den. Men skitsamma. Och så ska jag göra en specialare. Precis. 265 hade den. Jag vet inte vad den är från början. Ja. Det är bara speciellt för det bara så på sånt. Nej, men... Okej. Så tar jag den här. Och så är det rosa där. Det står där. Där. Så! Och en kvar. Sen tar man sån här. Och en. Och jag fick säga det. Men den är rosa. Mm. Så. Och till sist. Och min början på H1. Nej! Det är den snyggaste leveransen de hittat på det. Och jag glömde en sak. Nej, denna. Vi börjar kolla på hela. Ni kan spela fram till typ på riktiga ställena. Och så tar man den. Så ser det stilla. Men alltså jag ser helt packad ut. Den där jävla datorn.